Hej och mycket välkomna till Nordnet, ämnet för dagen är digital pensionsportal. Och vad är det? för någonting kanske ni någonting Det kan du förklara, Frida. eller hur? Ja, men precis. Vi har ju märkt att konsumenter ofta stöter på problem och krångel när de försöker flytta sin pension. Och För att råda bot på det så har vi föreslagit en komplett pensionsportal med flyttfunktion. Just det. Vi har inte kommit på idén helt själva, eller hur? Nej, det finns en motsvarande modell i Norge som fungerar på ungefär samma sätt. Och Den här idén har du lyft i olika sammanhang, Frida. nu har du också frågat de politiska partierna vad de tycker om det här förslaget. Och Varför har du gjort det? Därför att vi tror inte att det här initiativet kommer att tas av branschen själva, utan det behöver komma från regering och riksdag. Då ska vi strax gå igenom deras svar, men först den exakta frågan som vi ställde lyder så här. Vad anser du och ditt parti om Nornets förslag om en digital pensionsportal lik den modell som redan idag finns i Norge? Just det, och För att göra det här så neutralt som möjligt så går vi igenom partierna i bokstavsordning och då börjar vi med Centerpartiet. Precis, Centerpartiet tycker att det här är värt att överväga men välkomnar om pensionsbolagen själva tar initiativet. Eh, Kristdemokraterna tycker att den norska digitala pensionsportalen är intressant att titta vidare på. Eh, Liberalerna, öppna för att diskutera det här, eh, tycker att det behövs åtgärder som i praktiken gör det enklare att flytta sin pension. Miljöpartiet, kort och gott, positiva till en portal för pensionsflytt. Moderaterna, det finns skäl att se över hur pensionsmarknaden kan göras ännu mer konsumentvänlig. Förbättrade digitala verktyg kan vara en del i detta. Och sen har vi Socialdemokraterna och där har vi träffat finansmarknadsminister Max Elger som tycker att förslaget är intressant. Och väljer man att ta fler steg på det här området så är det ett av de förslag som man kommer att ta med sig. Eh, Sverigedemokraterna, en självklar reform och ett naturligt nästa steg. Och så har vi Vänsterpartiet som kort och gott tycker att eh, svaret är ja till en pensionsportal. Härligt, en samstämmigt positiv bild som målas upp där. och Vi har tagit oss friheten att översätta de här uttalandena till, på en skala från negativ, över neutral till positiv. Och då får vi den här bilden. Precis. men då ser man ju här att det är, Helhetsintrycket är ju att partierna allihopa faktiskt är mm. övervägande positiva. och Det gör ju förhoppningar hos oss om att det här en dag skulle kunna bli verklighet. Verkligen. Det känns som att den digitala Pensionsportalen har en framtid. tycker vi och Vill ni läsa mer om vad partierna tycker, och även din analys, Frida så kan du gå in på nordnetbloggen.se. Tack för att ni har tittat. och Hej då! Hejdå.